God morgon. Så mitt hår ser ut igen. Jag är också precis nyvaken idag också. Nu kommer mina tårar. Igår när jag kom hem, jag bröt ihop totalt. Jag gjorde faktiskt det. Jag mådde inte bra igår överhuvudtaget. Jag kände liksom bara limgummosse. Jag ville ta täcket över huvudet och bara vara. Men jag kunde inte det. För mamma och jag hade ju skulle iväg helt enkelt. Men i alla fall så när jag väl kom hem så jag ville gå ner och träna, men det blev inte. Jag kan inte träna idag heller. Jag bara gråter. Och jag känner att jag måste få göra det. Och ni vet ju varför. Jag tjatar om det hela tiden just nu. Jag ber jättemycket om ursäkt. Jag gör faktiskt det. Men jag vill visa mitt liv. Hur jag är. Hur jag fungerar. Annars hade jag ju inte gjort dessa videos, bloggar, vad du än vill kalla det för. Men det händer inte så mycket idag. Så det är ganska skönt. För idag känner jag liksom så fall att jag får lov att sörja och gråta. Och sen tvätta ska jag göra i eftermiddag. Så liksom denna dagen, men jag är inte så rolig som det ser ut just nu. Jag hoppas att jag kan kanske ta komma ut lite i eftermiddag efter jag har tvättat. För jag har inte mycket tvätt. Det går ju hyfsat snabbt att komma ut och ta mig en promenad i alla fall. Det hade i så fall varit skönt för min egen skull. Behöver ju inte träna. Man kan ta sig en promenad. Jag har mina runder och jag kommer ju hem. Så att det är inga problem. Men vi får se vad dagen bär. Men yes. Nu har jag satt igång två maskiner tvätt. Jag är uppe om. Sitter inte där nere och väntar. Jag ska prova den här. Det är lunch nu. 12:45. Så ja. Whatever. Jag vill verkligen prova den här. För jag tycker ju om de flesta drycker och pudding och allting sånt. Och jag har YouTube igång på TVn. Perfekt. Tillbaka. Nu har gått några timmar. Jag är färdig med tvätten. Det var det att jag ska vänta på att den ska bli torr. Nu ska jag fixa sallad. Jag ska ha någonting till det där också naturligtvis. Jag ska ta fram snitslar och steka upp dem. Ingen sås, faktiskt inte. Så jag gör en sallad och sen tänkte jag faktiskt ta den. Den är riktigt god. Faktiskt. Så jag rekommenderar såna dressingar. Och det är bara massolja och vatten och instruktioner. Så nu ska jag förbereda middagen och sen vänta in min tvättsmusik. Så alltså det är inte mycket mer just nu. Faktiskt inte. Så att jag tackar för denna vloggen. Eller vi. Så ses vi imorgon igen och hoppas på att det är bättre väder. För nu hela eftermiddagen har det regnat. Så ha det bra så ses vi imorgon igen.